Vi är på Bibitroffsen här i Göteborg och provkör lite vagnar. Känns den bra, älskling? Den känns jättebra. Och jag tror båda är ganska överens om att vi gillar den grå färgen ganska mycket. Jättefin. Och så ska Gabby provköra vagnen lite. Ja, min mobil får agera babys. Jag gillar att den är så himla hög. Jodar, vad har du hittat för vagn nu då? Lite mindre modell. En lite mindre modell. Alltså, det här måste ju vara en dockvagn, eller? Spännande. Jojo heter den. Här testar Fjoda den här Emma Ljunga-vagnen som jag har varit lite småsugen på också. Men jag tror ändå att vi båda känner att den inte känns rätt. Den var väldigt låg. Jag tror att vi har testat ganska höga vagnar hittills. Så det känns som att... Nej, den var väldigt låg. Och inte så jätteskön att köra, tycker jag. Och där är Fjoda med en Bugaboo Buffalo, tror jag den hette. Hur sa du så? Du gillar den? Mm. Den var härlig. Ja, men den är också ganska hög. Jag tror vi har fallit lite för det här med lite högre vagnar. Det känns som att man är närmare bebisen då. Ja, men den kändes bra. Fjodor gillar och, eller han har lossat på allt hittills. Alla vagnar har jag kört han har lossat på. Ja, men den kändes bra. Och här har vi en Jules. Den kändes bra. Jag har hört lite mycket bra om den. Den är ganska ny, tror jag. Eller vad jag har förstått. Men samtidigt så känns det som att man är väldigt stark. Långt ifrån barnet. Eller ja, det var samma känsla jag hade med Emma Ljungan. Att den är väldigt långt bort. Vi har precis konstaterat att vi... Ja, att ha hårda däck. Eller vad ska man säga, så här, osvängbara däck. Det känns väldigt viktigt att ha svängbara däck. För att annars måste man lyfta hela tiden. Så en sån här vagn blir det ju absolut inte. Lite mindre modellen? Ja, den tycker jag inte om faktiskt. Den känns lite konstig. Jättekonstig vagn. Den gillar jag inte. Faktiskt. Konstiga handtag också. Så. Nej, den får 0 toasters. Här är Fjodor med en Stock Explorer heter den. Den var lite annorlunda i handtaget. Men i det stora hela så gillar vi verkligen stockvagnarna, eller hur? De är väldigt höga och ja, väldigt smidigt med svängbara framhjul. Och jag tycker om att barnet kommer ganska högt upp också. Så den känns, de känns jättebra. De flesta av stockvagnarna i alla fall. Och här står vi och kollar på barnskydd eller bilbarnstol. Och vi har faktiskt en exakt, eller precis en sån här som vi har köpt hem, fast en beige. Så den är vi jättenöjda med, den är väldigt fin. De är väldigt fina i den här färgen också, också från Stocke. Så den gillar vi. Nu har vi varit och kollat på barnvagnar. Och nu ska vi börja åka hemåt igen. Ja. Men det känns skönt att vi har bestämt oss i alla fall. Ja, det känns jätteskönt. Och jag tror vi ska hålla lite hemligt vad exakt vi har bestämt oss för. Men ni kommer såklart få se och veta framöver. Så då kanske vi visar vagnen i en egen vecka-video. Det kommer vi troligtvis göra. Det kommer vi göra. Men ja, då, nu ska vi åka hem och kanske äta lite melon eller så. Stanna på affären på vägen. Och fika lite annat kanske. Ja, vi får se. Och förutom att kolla på vagn idag så har vi hämtat ut lite paket och sen har vi köpt en Vi föräldratidning. Det fanns en gravidtidning också som hette Gravid, tror jag inte, eller något sånt. Den hette Gravid, tror jag. Men vi köpte den här i alla fall bara för att det kändes som, ja, det kändes bra. Så vi får se vad vi tycker om den. Det handlar nog mer om när man redan har fått barn, men det kan ju vara kul att läsa i alla fall nu när vi ska bli föräldrar. Så här har vi den. Och vi visade ju våran, eller ja, när vi var i butiken där så visade vi vårt babyskydd. Eller ett likadant. Men här är det som vi har fått hem i alla fall. Och det är beställt från Babyland. Och ja, det är den här färgen. Lite beige ljust. Tyckte att den var jättefin. Så den kommer nog sitta fint i bilen. Och jag såg att det var många som hade frågat kring grejer och så som jag köpte bebisen. Så det kommer vi såklart att visa upp. Avsnitt efter avsnitt. Men här är i alla fall babyskyddet. Så om ni har någon erfarenhet av det här får ni jättegärna kommentera. Så det hade varit kul att se vad andra tycker. Ja, så här brukar de ligga. Och mysa. Det är verkligen pappas hund. Vi kallar oss faktiskt för mamma och pappa med hundarna. Så det är ganska knäppt egentligen. Vi har aldrig sagt matte och husse. Den är ju mamma och pappa. Eller hur, Zelda? Ja, hej Zelda. Och här har vi dagens Dexter som är helt upprörd för att han inte får sin pipleksak. Men då stör han i inspelningen så det får han inte. Ja, är du lite ledsen för det? Är du lite ledsen?
Men det här ljudet har ni säkert hört i flera avsnitt. Ja, det brukar vara i bakgrunden. Men här är hans leksak i alla fall, som han älskar. Den är jättesmutsig, usch. Dags att tvätta kanske. Och så här är magen i vecka 22. Ja, här är magen i vecka 22. Jag har klänning på mig så nu tänker jag inte dra upp någonting. Så ni får kolla sen där. Och hoppas det blir bra ändå. Här är magen. Och den är jättefin. I vecka 22. Hur stor som helst. Den växer så det knakar. Så även om jag har svart på mig så ser man. Så det känns bra att den växer. Det känns jättespännande. Och det känns mer med verkligen hela tiden. Se att magen blir större och större.